Hej, Elias Olsson, Svedala. Vad? Idag tänkte jag bjuda på Gangnam Style. Både en liten egen komponerad dans och så lite sång och lite så. Okej. Ja. Yep. Wow. Det här blir spännande. Gangnam Style. Jag håller i mig nu. Vredala. Ja. Yeah. Yeah. Kan du inte ha solglasögonen på dig också? Ja, ta dem. Du är lite mindre lik Jonas Björkman när du har på dem, men ta på dem. Ja. Yep. Passar tycker jag. Najilata sahara minge jogi noja. Bami onya shinya ni to gawantine noja. Duran kam kam jogi yoja. Arim de won silent zero. Kuren dom. Hey, abarun dom. Hey, arim de won silent zero. Kuren dom. Hey, abarun dom. Hey, silent you got you on it, got you on a day. Hey, hey, hey. Tiki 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 tiki. Whoopa Gangnam Style, doo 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 doo. Whoopa Gangnam Style, whoop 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 whoop. Whoopa Gangnam Style, doo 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 doo. Whoopa Gangnam Style, whoop. Men kolla musklerna. Whoopa Gangnam Style. Och där kom från sexy lady. Whoop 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 whoop. Whoopa Gangnam Style. Det känns så jävla sexy lady. Whoop. Oppa Gangnam Style. Jag har lite förväntat mig det här. Du vet, jag förväntar mig att kanske bli lite imponerad och lite upprymd, men inte att bli trollbunden så pass djupt. Jag är golvad alltså. Det var bokstavligen golvet. Jag tror jag låg på golvet. Jag var gåshud i ansiktet helt konstigt. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Yeah.